Tjena allihopa, varmt välkommen till en ny video här på min lilla YouTube-kanal. Jag hoppas allt är bra med det i världen, för det måste helt enkelt. I dagens lilla video tänker jag skicka iväg en hälsning på YouTube-kanalen till en av mina vänner. Han heter Tim. Tjena Tim, hoppas att du mår bra helt enkelt och allt är bra med dig. Och du också har haft ett bra jullov. Och en bra jul och nyår helt enkelt. Jag hoppas att du får en underbar dag helt enkelt. Den här lördagen den 7 januari 2023. Jag håller på att säga något helt annat där. Men jag hoppas att det är 22 istället. Men det är 23. Jag hoppas att du är glad för hälsningen. Du hör mig helt enkelt. Vill du vara med i dagens hälsning så får ni jättegärna skicka iväg en liten hälsning under kommentarsfältet. Så löser det helt enkelt. Men ytterligare en gång, tack för att ni kollat min YouTube-kanal. För ni som är nya, prenumerera. Och glöm inte att likea och trycka på avanceringsklockan. Så ser ni när jag lägger ut nya videos helt enkelt. Ni får det bra, så ses vi. Hejdå.